Ja, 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 ja. ja. Hej Markusen. Uh, vi bor i skaffen men vi är väldigt glada i dig. Ja, ja, ja. Vi ska sända pengar. Vi ska sända pengar för det. Vi är väldigt glada dig och vi hoppas att när du ska få pengar från oss så kommer du till Ryssland, till vårt ryska Ja. Vår vi bor. Ja, ja, ja. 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 Uh, Det var allt som jag... Ja, ja, ja. Ja, är glad i dig. Ja, ja. Förstår du vad jag ska Ja, Jag är glad i dig. Ja är glad i dig. Ja, ra glad i dig. Jag ja, är...